faktiskt. Ja, det låter gott. Var jag röksugen? Ja, men jag ska åka alla till. Sist också röksugen? Marlboro Light, va? Nej, Gold. Va? Marlboro Gold. Ja, så var det. Ja. Är det någon som ska åka med eller vill du vara kvar? Du måste ha hjälm då, Rex. Hjälm i bilen. Ja, herregud. Det var kul. Det blev en bra fest.